välkomna till ett nytt avsnitt av Ozone Light. Mm. Vi skulle ju fortsätta med lite Draconic Evolution, men innan vi gör det så ska vi göra lite andra grejer. Vi har nämligen hamnat efter med vissa saker, så att vi kommer behöva öppna upp lite nya världar. Och tyvärr så måste vi till Nether. För, här ska ni se, den här, Underdark. För att kunna göra en Deep Dark Portal här, så behöver man Demon Ingot. Och det enda sättet att göra det, vad jag har vet i alla fall, är att gå ner i Nether. Och här ska vi se. Och så slänger man ner järn, tror jag. I de här lava brunnarna som finns där. Så får man den här Demon Ingot. Så att vi måste tyvärr dit. Jag måste... Men ja, vi kommer rätt långt utan att behöva åka dit. Men nu, det där, vi måste ha det. Så att vi gör så här, vi tar ett obsidian. Typ 10 stycken. Eller många nu man behöver för att bygga en portal. Så ska vi ha flint and steel där av den. Perfekt. Nice. Sen har jag förberett här borta lite grann. Ja, pyttelite bara. Att här ska vi ha, här är portalrummet. Så frågan är om jag ska göra om den här väggen här på något vis. Eller så... flytta på dem där och så. Jag vet inte riktigt vad vi ska ha med olika portalerna. Men här ska i alla fall vara Ender-portalen. Så frågan är om vi ska ha Nether-portal här. Om vi gör den här. Hur stor kan man göra nu för tiden? Jag skulle vilja göra en 3x3. Då har jag alldeles för lite obsidian. Och så kan jag inte flyga. Eller jag flyger fort men springer långsamt. Det är lite irriterande faktiskt. Jag skulle behöva fixa tillrustningen. Det skulle jag behöva göra i alla fall. För att den är inte helt uppgraderad, har jag upptäckt. Och en annan sak som undrar över. Här, om vi gör nästa. Den... ursäkta mig. Jag är lite förkyld. Jag kommer titta och hosta en hel. Men jag ska försöka klippa bort det. Nu ska vi se, vart tar den vägen? Oh, man kan göra carbon helmet. Vilken är näst på tur då? Här behöver vi... ja, det är carbon. Så att de här dark matter, de ska vi inte behöva göra med andra ord. Okej, det var intressant. För det är den här, vi vill ju åt den här så småningom. Och då behöver vi carbon... infused carbon jetplate, what? What? Så att då är det de här carbon, de där vi ska ha. Och då vet inte jag om den här tar med sig sina förmågor. Så att säga. Den här kan man kan flyga med den här. Men kan man fortfarande flyga när man har en carbon chestplate? Jag är inte helt säker på det. Så det kan hända att medan man har den och sen kommer upp till den här. Jag tror att den här är flight. Eller så är det den där som har det. Jag minns inte. Så risken är att vi tappar flygförmågan då. Så då kan det hända att vi måste bygga en angel ring emellan där, så att vi har någon form av flight. Vi får se. Vi får se helt enkelt hur det blir. Om vi nu gör så här. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hallå? 2, 3. Vi tar bort den där. Inte för att det behövs, men bara för att det ska se snyggt ut. Oj, vilken tid det tog. Kom igen. Nu är den onödigt stor, men känner ändå att jag vill ha det så. Den traditionella är så tråkig, men å andra sidan, ja men det blir bra. För jag hade ändå inte fått plats med någonting där. Perfekt. Light it up. Light it up. Ja, det funkar. Nice. Men nu ser jag att jag skulle nog inte ha grävt ner den. Vi skulle ha haft den på en liten peristal egentligen. Så har bara sett hela porten. Mm, så var det irriterande ljudet förstås. Det hade jag aldrig glömt bort. Ah, skitsamma. Vi kanske ska ta och dumpa lite shite. Kan vi göra det? Nej, det kan vi inte för jag har ingen sån väska. Det var tråkigt. Så vi går hit och sen så dumpar vi grejer som vi faktiskt inte behöver med oss på resan. De där ska egentligen inte varit där inne, men hamnar de där. De där kan vi lägga där också. Den där ska ligga i en annan. Den där ska vi ta med oss. Vi gör så här. Vi tar med oss. Nej, men jag tror att home-kommandot funkar. Så att
Eller vänta, gör det verkligen. Vi gör så här. Så. Set home. Home set, bra. Så att om det skulle skita sig på något konstigt vis så kan det vara bra att ha med sig eller ett kommando som inte kommer tillbaka. Den där ska vi ha om vi dör. Den där kan vi lägga där. Så. Just det, vi måste ha med oss järn också. Då är det lite därför så. Om det nu är järn, jag tror att det är järn. Men jag vet faktiskt inte. Så vi tar med en stack järn, så får vi se. Ja, men då gör vi oss av, för tiden rullar. Det är mycket vi ska hinna i det här avsnittet. Så, och så går vi dit. Bam, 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 bam. Ta-da! Nej, jo. We need to go deeper, ja, precis. Wait a minute. Vi skulle ha tagit med oss en sån. Vi åker tillbaka. Let's go back. Vi ska ha med oss två saker. Vi ska ha med oss. Först ska vi ha med oss en soul. Shit. Vi ska ha med oss en soul. Vial. Vi tar med 6 stycken. Och sen ska vi ha med oss net. Single use verkar dumt. Net. Safari. Där. Va? Har jag inga ghost? Tears. What? Vad de tog jag vägen? Det är ju många som helst. Okej, då fixar vi det sen. Vi nöjer oss med det. Vi ska nämligen fånga magma cubes. För det är också en av anledningarna till att man behöver åka ner till nether. Man behöver magma cubes för att kunna få någon core, som är molten core som heter. För att kunna göra vissa grejer. Vi ska inte ta såna här saker. Vi ska bara göra det vi kom hit för. Oturligt nog så var det hoppar omkring en magma cube precis här. Så var det för sig nice att göra så här också. Det var ju supertrist. Vi behöver inte titta tillbaka eftersom vi ändå kan använda kommandot. Men vi gör det ändå. Nether portal. Så. Då vet jag aldrig om man skulle åka tillbaka den normala vägen. Nu lär det väl vara så att vi inte hittar. Vad är det för någonting? Soulstone. Okay. Vi lär väl inte hitta något. Fortress med en gång. Så att jag kommer. Där är det någonting. Åh, Frendermans. Vi tar 2 stycken får vi se. Det kan vara kul att ha. Men jag hade hoppats att det skulle finnas magma slime. Men det gör ingenting. Vad är det för någonting? Blood slime. Congealed magma slime. Nej. Så att vi. Det här är ingen vart. För nu kommer lavan. Okej, det är nyspånat alltihopa. En till Frenderman. Då skiter vi. Vi har 2 stycken redan. Kan flyga runt och kika lite. Så holy crap. Där var en. Så. Behöver en sån också. You never know when you're gonna need them. Då kommer en till med en gång. Det var intressant. Server backup. Ska vi se här. Vi flyger väl runt lite. Kolla, de brukar ju spånas vid de här stora sjöarna. Backup down, bra. Men det verkar inte vara så just nu. Uppaktar den där. Och inga magma cubes. Där har vi en sån där, men vi har en redan så vi behöver inte en till. Något annat coolt som syns här, nej. Se till om ni ser några magma cubes. Jag hör i och för sig inte det i alla fall. Men ni kan ju se det. Okay. Känns det som att ni är med? Oh, här har vi. Perfekt. Nice. Följ ni på den. Sån där behöver vi inte. Här har vi de här. Här. Perfekt. Och då, enligt legenden.
Så ska det bara vara att slänga ner grejerna här. Nyx. Då var det inte metall då, eller järn. Då var det någon annan vi skulle lägga ner det. Vi gör så här, vi gör en waypoint här också. Gör man det då? Man trycker på J. Så klickar på waypoint. Och sen så gör vi new. Och så gör vi Demon Well. Jag tror att det här är den som gör Demon Well i alla fall. Jag är inte osäker om man ska helt eller. Så, sen provar vi att göra så här. Men jag tror inte att jag kan det. Set home demon. You cannot set any more home location. Om vi gör så här då. Nej, jag kan inte göra det. För jag har inte behörighet att göra det. Men det var inte så långt. Så att jag tar reda på vad jag ska ha för material. Och sen så ses vi här igen. Tillbaka. Jag teleporterade mig precis hem. Och jag kom på att man ska faktiskt kunna göra såna här konstgjorda wells. Vi ska se om det verkligen är så. Ja just det, här har jag gjort bara en stenmojäng. Så att det gör såna här compressed cobblestone. Så vi kan använda den till när vi gör den här gatewayen sen. Men enligt legenden då så ska man kunna göra såna här. Så vi gör så. Jag tvivlar på att det funkar. Men enligt legenden som sagt. Men jag tror också att det ska vara guld, inte järn. Såklart. Jag kan inte ha dem. Så får ni inte. Nej, stopp. Nej. Så vi provar med guldset. Så vi vänder. Se om det kan gå bättre. Hoppas det. Jag slänger jag typ. Jajamän, titta. Där har vi det. Demon ingot, 64 stycken. Perfekt. Det betyder, hade jag bara kommit på det här så hade jag inte behövt gå ner i nether. För att de här kan man ju bygga. Så går det. Nu har vi gått ner i nether i onödan. Men det här är bra. För då kan jag nämligen bygga den här deep. Den där. Men det kan ju ett annat avsnitt. För vi kommer förmodligen inte åka dit, men man vet aldrig. Man behöver en quintample och 4 quadrupp. Vi gör den med en gång. När vi ändå har byxorna nere hela tiden. Nu ska vi se. Så. Då ska vi ha en quintuple och 4 sådana. Men det gick inte. Så att vi gör så här. Lägg tillbaka dem. Så. Och så tar vi en till quintuple. Så. Så gör vi. Så. Så är vi. Nu ska vi se. Där. Och så gör vi 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9. Och då har vi en sån. Plingling! Så. Nice. Det nästa vi ska göra, det är en end rod. Här. Så ska det. Och då behöver man 2 såna och en sån och sådär. Och det har jag gjort. Den här var inte så svår. Jag gjorde bara sådär. Blup, blup. Jag har ju en sån här alchemist catalyst. Ursäkta. Jag slängde först in någon annan form av blomma innan det blev den där dock. Kanske man kan. Ja, sådär. En poppy. Blup, blup, blup. Och då fick vi den. Så då gör vi så. Och så gör vi så. Och då visar sig att jag har använt den. Det var jävla bra. Bra gjort där. Nu gör vi en ny sån. Nu gör vi en ny sån. Ska vi alldeles strax säga hej till guldfisken. Hello. Så, var vi en endrod. Sen ska vi ha en tear. En evil tear ska vi ha. Det här var inte bra. Ja, just det, man kan bygga någon sån där. Uff, vilken tur. och så ska vi ha en wither skull som vi bygger av en sån där. Withered rib. What? Ska inte behövas. Oh, inte åka uppåt. Det blir så konstigt då. Så. Oops. Så. Ska jag gå med sån här va? Nej, det gör det inte. What? Wither. Det är verkligen wither rib vi ska använda. What? Det borde jag ha fattat. Om den säger det, då är det ju det. Har vi sådana där kanske? Så, tack. Så. Pling, pling, pling. Pling, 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 pling. Pling, pling. Så. Lägger vi den där. Och så gör vi en till. Och så gör vi så. Så. Så är det. Perfekt. Nice. Sen ska vi ha obsidian. Va? Yes. Sen ska vi ha en stone. Och en stone, vet ni, gör man av glowstone och lava.
De där kan vi lägga där, den där kan vi lägga där. Nej, det ska inte ut, det ska längta bort där borta. Det skiter vi. Så! Jaha, to the end, ja. Precis. oj, förlåt. Så, för mig. Jag ska göra så här. Man gör en botten av en stone. Man gör en ring av... sådana där. Mockagänger, vad kan det kallas. Slänger upp den där på vägen igen. Sen en, ska vi se, har vi, kan ta en stone. Sen ska det vara en, två, här tror jag. Oj, nu slänger jag hål på väggen också. Det är kanske min magnet är avstängd också. Så kommer den. Där, är den i mitten? Yes sir. Frågan är om den inte ska upp en till, va? Vi testar. Så nej, det där är för kort. Nej, jag skulle inte tagit bort den där. Skit. Fortfarande för kort. Så. Sätter vi den där istället. Ja, jag tror att that's more like it, va? Så. Då tar vi den där. Och sen högerklickar vi där. Yes, it works. Perfekt. Nice. Ah, checka in det där. Coolt. Nu har vi en end port. Och vad ska vi göra i end? De här kanske vi ska ta och... Jo, i end ska vi slakta draken. Ska vi göra. Just det. Det var lite därför som vi åkte dit faktiskt. Och då behöver vi crystals. För jag tror inte att den lever. Nej, just det. Precis. Så. Vi behöver crystals, sen så behöver vi bottles, vilket vi inte har. Har vi glass? Yes, we do. Och då behöver vi en stack sådana så vi kan hämta lite dragon breath. Nice. Dragon breath, just det, så finns det en mackapär. Här ska vi se, som heter Draconic. Och ser ut så. Ja, då behöver man de här grejerna. För den här kan man nämligen farma drakägg. Utan att döda draken. Jag vet inte om man behöver en sån här per ägg. Eller om man kan använda den här till flera ägg. Det ska bli väldigt intressant att se. För vi kommer behöva massa ägg sen i framtiden. Så att vi får helt enkelt slå ihjäl ett antal drakar. Nu. Nu slår vi bara ihjäl en då, men vi ska se. Så, och varför då? Jo, det får komma vidare, men jag tror inte vi behöver det riktigt just nu, va? Är det så? Draconic, här, vi slår ihjäl den där. Oh, just det, vi behöver ju hjärtat, ja. Precis. Eller vi behöver ett antal hjärtan för att kunna bygga Awakened Draconium. Vänta, man fick något mer där. Halvt hjärta. Oj, tack och lov för det. Holy crap. Chaos Guardian. Extra life. Nice. Ja, den blir inte så lätt. Om du någonsin kommer hitta den. Men det ska vi se. Då gör vi så. Plupp, bort med det. Vi åker och slår ihjäl ett par drakar. Ska vi se. Har vi några... Vi har en modifier på den här faktiskt. Ska vi ta och slänga på... Det gjorde inte mycket skada. Det finns pyttelite skador. Det kommer inte helt lång tid nu. Vad gör så här då? Vi tar lite quartz. Jag fastar på tre stycken. Så, vi tar på en nivå. Åh, oh shit, vad är de grejerna? De är här borta nu. De är här, va? Ta bort dem där, ligger i dem där. Ta den där, sätter den där. Och då får vi 16. Det var inte mycket skillnad. Men det är alltid något. Alltid något. Kan vi göra någonting med den där? Nej, den är full. Vi testar. Vi tror att vi kommer dö förhoppningsvis med den här rustningen. Men man vet aldrig. Vi drar dit. Utan lappisen. Det känns ju att hon är med så faktiskt. Hej då. Så. Gott. Då drar vi till slutet. Hej!
Nice. Okej. Då ska vi se. Vad har vi här? Har vi någonting intressant här? Nej, det har vi faktiskt inte. Det är ett antal drakar som har dött. Där har vi en sån där också. Men det är ingenting att vänta på. Vi frammanar den racken direkt här, ska vi se. Hej. Hej. Så. Där, ja. Vänta, om vi tittar nu. Kan man se hur högt... Nej, då försvann strålarna. Nej, här. Vänta, vi ska se. Om vi kan lista ut vad den här punkten är. Här. Så tänkte jag nämligen, om vi sätter en sån här Draconic Monster Mob Grinder här. Någonstans. Borde vi då inte kunna ha ihjäl draken direkt när den spånas? Shit, jag kanske skulle ha koncentrerat mig på vad jag håller på med. Okej, det gjorde inte jättemycket skada, men tillräckligt i alla fall. Jo, för då kan man nog säkert mörda den direkt så fort den spånas. Så det provar vi nästa gång. Det vore jävligt nice. Slippa hålla på och göra så här. Känns ju oerhört onödigt. Hopp! Nice! Det var snällt att han flög dit eller vad det dog. Jag ska bara hämta den här hjärtat här. Kom igen. Give it to me. I need it. Give it to me. Tack. Jag ska se, vad dog han någonstans? Här någonstans, va? Här dog han. Frågan är, var tog... Ja, de har lagt gjort sådär. Då blir det ett ägg direkt. Men det var ju trevligt. Det underlättar en hel del. Då ska vi se. Då har vi ett hjärta och ett ägg. Ah! Skitpiss på en pinne. Jag glömde Dragon Breath. Han gör vommet. Då ska vi vänta tills han har andats lite på golvet. Så vi kan samla upp det. Så om vi låter han göra det på nytt. Så ska vi se. Om vi kan få lite. Och där har vi Dragon Breath. Jag vill inte ha sån här Ender Air, så man får ta lite försiktigt när man klickar. Nu har jag för sig 13 stycken, så jag kanske inte behöver mer. Men om du bara kunde komma ner hit och andas lite så... Kan jag sätta... Ja, titta. Ja, perfekt. Nej. Vänta nu, vad gjorde du skada på mig? Var det draken? Läskigt. Jesus, han gjorde skada på mig. Oerhört oskärmigt. Du gör tappra försök och hela dig. Och flyg igenom den där, vad gör du? Den är på ganska bra faktiskt. Kom. Shit, jag måste verkligen öka på skadan på den här. Oj. Hur är det att leda målet? Rörligt mål, vet du. Au, rakt i pannan. Nej, vad är det? Men sluta, göm dig! Som fegis! Så kommer inte slåss som en drake. Så. Sen, ja, det var den här som gjorde skada förra gången kanske.
Mm. Oj, vad var det? Var det, ja, det var hjärtat. Så! Två, vänta, jag måste ha ett ägg då. Give me the egg. Så! Då har vi två hjärtan och två sådana. Men det kanske räcker för dagens övning. Sen kan jag åka hit och mörda fler om jag behöver. Men det där kanske får ta och räcka just nu. Vi tar lite mer snö bara. Kan jag inte vänga mer snö där? Ja, måste jag igenom här för att få en sån där, ja. Precis. End credits. 9 lives remaining. Det var ju trevligt. Så! Nice! Suveränt. Ljus. Ah, perfekt. Då kan vi göra sådana här. Draconium Crux. Men först måste vi göra Awaken Draconium. Ursäkta. Och då behöver vi börja med de här grejerna. Okej, okay, då gör vi det. Nice. Okej. Vi tar och slänger in de här grejerna där. Vi börjar dra dem just nu och så slänger vi dem. Och den, och dem, och den. Så, jag har den där också. Okej, då ska vi se. Då behöver vi Infuse. Nej, vi gör så här. Draco. Den har vi gjort. Vad heter de där då? De hette Crafting Injector. Wait. Om vi skriver Crafting här, då borde jag ha 9 stycken. Perfekt. Så. Nu gör vi så här. Här tänkte jag att vi ska ta bort den där, för den är i vägen. Betyder det att ja, det betyder det. Bra, sätter vi den där sen. Så. Här har vi ström. 2 miljarder. 2 1/4. Fylls på med hjälp av den här. Här har vi core. Och då sätter vi bara de här på här. Så. Nej, det funkar inte. Så okamratligt. Varför gör du inte det då? Output. Hmm. Jag hade ju räknat med att det skulle funka att göra sådär. Det var ju det som var hela grejen, ja. Ja, för att då hade jag nämligen fått 900 i output. Nu får jag bara 100 via de här kablarna. Så jag kanske måste göra nya kablar. De här kablarna, de räcker nog så länge. Bara 100 RF per tick. 100 000. Men nu gör vi sådär. Testar den där stället. Smack. Okej, okay. Den fyller inte, oj. De fyller inte upp dem just nu. De kanske gör, ah, okej. Okay. Vi provar sätta den där också, får vi se. Nej, okej. Okay. Den hamnar upp och ner. Hur kan den hamna upp och ner? What? Nej, precis. Det spelar ingen roll. Det verkar inte bry sig. Okej, men då testar vi. Då testar vi. Vi sätter tillbaka den där. Så. Okej. Hur gör man nu då? Och vad ska jag göra för någonting? I don't know. Vad ska jag göra? Draco. Jag vet inte. I haven't got the foggiest. Ska vi göra en... Dislocator. Unbound. Ah, shit. Jag glömde hämta oss där. Ah, ja, och vänta med den då. Kan vi göra en yxa? Axe of the Wyvern. Ah, oh, vi gör Wyvern course. Ja, men det är bra. Okej, okay, så gör vi. Just det. Vi ska uppgradera de här. Och då behöver vi... Wyvern course, ja. Precis. Coolt. Nice. 1, 2, 3, 4, 5 stycken sådana där. Vad det nu heter. Course, säkert. Och titta, vad har vi recept på det? Ja, det har vi. Där. Och då ska vi ha 320 stycken. Vad tar de vägen? Core. Okej, det tog en stund. Varför? Därför vi måste crafta draconium ingots. Okej. Okay. Fair enough. Och vad behövde vi sen då? Sen behövde vi 128 draconium blocks. 128
Draconium Blocks. Sen ska vi ha 128 Netherstars. Oj, inte 200. 128 Netherstars. Så. Okej. Okay. Cool. Då testar vi. Och så ska vi se. Vad skulle vi då ha? Jo, vi skulle ha cores, blocks och stars. Core. Vi är klara. Då tar vi stars och slänger upp. Det mesta har ju 100. Ja, den håller på. Och gör snöder. Först, innan den gör snöder. Ja, okej. Men vi kan väl ta 98 stycken där. Ska vi ta dem där. Nej, de där är ju fake. Två block. Där två stycken skulle ha. Så skulle vi ha core. Och då ska vi ha 1, 2, 3, 4. Slutligen 5. Sen skulle vi ha, vad var det mer? Det var inget mer. 2 blocks också. Block. 10 stycken. What the? Why are you so slow? Oh. Måste göra alla ingles först. Okej. Okay. Ja. Varför ta tid på oss? Eller varför skynda på när man kan ta det långsamt? Det är ju den stora frågan. Ja, jag fick meddelande. Så, och nu kommer blockerna i en rasande fart. Nice. Nej, fel knapp. Då ska vi se. Block. Då har vi en block. Och sen ska vi ha ett block till. Så! Just det, och sen så ska man ha sådär. Jag håller på att göra massa Emerald Blocks, ser ni det? EMC, nästan 1 miljard EMC, så att de här ska vi använda sen i när vi får de här Transmutation Tablets och sånt. Så jag förbereder för det. Just det, det var ju det Gunde sa. Vi ska ju göra de här Collectors. Oh, vi ska ha jättemånga sådana också, för det tar ju skitlång tid att få fram sådana. Bra där, men det hinner vi inte riktigt i det här avsnittet. Vi får ta ner i typ nästa. Och då är frågan, behöver man sätta upp de här i ett speciellt mönster? Eller kan vi bara ösa på? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vi chansar på att man bara behöver ösa på. Så vi lägger 64 där. 64 där. 64 där. Hoppas inte att den tar alla på en gång bara, för då blir jag lite lurad på konfekten. Om jag bara får en. Vi får se vad som händer. Så, sätter vi dem där. Sätter vi den där. Och så tar vi den där. Och så tar vi den där. Så. Start, säger den här. Undrar om den gör alla på en gång eller om den gör den i taget. Vi testar. Och då, hur mycket ström drar den här nu då? Den drar ingen alls. Okej. Okay. Men här, oj, 1 miljon RF tar den per sån där. Nej, men det står väl här när man trycker på den här, va? Gör inte det? Precis. 1 miljon per mojäng och så blir det 9 miljoner RF. Och om den här nu gör då en i taget så kommer det här ta en stund. Eller om den gör alla 6. Den gör en i taget. Och sen så måste man starta den igen. Oh, vad plågsamt. Men det där var ju skönt i alla fall. Man behöver bara ladda den en gång. Men då måste vi hitta på ett sätt som tömmer den. Men det är ju ganska enkelt med en hopper. Antar jag. Kan kolla om det funkar. Hopper. Så, hopper. Slänger en sån där. Sen måste vi ha en mokajäng då som klickar på den här lite då. Så att den startar om. Ja, men det där funkar. Nice.
Okej, så ska vi bara ha någonting som klickar. En clicker. Och då är frågan, har vi någon form av redstone klickmojäng? Sequencer, kan det heta så? Yep, där har vi någonting. Press shift. This logic block emits a series of redstone signals in a pattern that you can set. Jag vet inte riktigt om jag behöver en pattern, men RF Tools heter modden. Så vi gör så här. RF Tools. Här ska jag se, här har vi massa grejer. Timer. This logic emits a redstone pulse after a certain amount of time. Ja, oh, det är den vi vill ha. Counter. Logic gate inventory checker. This logic block gives a redstone signal if the amount of items in an inventory slot exceeds a certain value. Kan vi bara använda en gång. This log- various circumstances. Why? Nej, men vi tar nog en timer helt enkelt. Ta en sån. Nej, gjorde vi inte. Vi behöver en sån här. Nu då? Nej, vi behöver någonting i mitten. Vad är det då? Vad är det? Machine base. What? Ja, vi har 64 machine bases då. Så. Nu har vi en timer. Nice. Coolt. Då ska vi se. Och den sätter vi. Kanske behöver ha någonting att ha den på. Tror ni? Vi tar en emerald block. Det kan vara snyggt. Så sätter vi emeraldblocket där och så sätter vi timern där. Då har det något fel håll. What? Why? Va? Är den alltid åt det hållet? Nej, men det är åt fel håll. Det här blir konstigt. Nej, men, sluta nu! Så. Delay 20. Sitta, den gick igång direkt. Jag ska se om det här funkar. Charge in. Charging. Crafting. Crafting, charging, crafting, charging. Come on. Come on, come on, come on. Ska se. Om uppfinningen fungerar. Det gör den. Nice. Wait. Nej, va? Shit, vad fint. Vad kul, ja. Så. Det här är ju fantastiskt bra. Va? Vi automatiserade den direkt. Det var inte så svårt. Oh, nu åker bollarna iväg där. Nice. Snurrar de. Men då gör vi så här. Den här får stå och snurra en stund. Draconic. Jag gör såna. Kan jag göra såna? Det är såna jag gör. Kan jag göra såna? Nej. Hur gör vi såna här? Hur var det man gjorde det? Då ska man ha 1, 2, 3, 4, 5, 6 Vivern Cores, hur mycket energi som helst och ett hjärta för att få 4 stycken block. Men det är bra, jag behöver bara ett för att jag ska... Nej, det behöver jag inte. Jag behöver 4. Och så gör vi plantor av det och så planterar vi det. Nice. Är det något mer vi behöver i den där Awakened, den där... Den där som vi behöver ett hjärta, röda. Ja, men det blir perfekt. Vi har det, 2 hjärtan, diamond block. Okej, okay, men perfekt. Då kan vi göra en sån och en planta. Ja. Då fixar jag det. Och lite andra grejer. Och så ses vi i nästa. Ha det bra till dess. Tjena, hej!